jag mår bra. Kanske lite trött. Det är sent när jag spelar in det här. Klockan är 3 på natten. Att börja tvätta håret, men sånt är livet.
Som ni kanske vet om ni har tittat på mina andra videos som jag har lagt upp nyligen, så har vi skaffat en liten kattunge som heter Prisma. Djur.
ett marsvin. Eller när jag föddes så hade vi en undulat, men han dog när jag var ett, tror jag. Så jag minns inte han sådär. Men mitt första egna djur fick jag när jag var 5 år, och då hade jag väl tjatat väldigt länge på mamma och pappa. Eller ja, det var mamma som gav efter. Då skulle vi egentligen köpa en kanin. För min kompis som jag hade då, hennes kanin hade fått ungar, och då skulle vi ta en av kaninungarna där. Men då fick jag välja mellan kanin och marsvin, och då valde jag marsvin för att de var som lugnare och lite enklare att hantera. Och på den tiden, nu så ska man ju ha minst 2 marsvin, för de ska ha sällskap av varandra. Men på den tiden så fanns inte de reglerna. Så att jag hade 1 marsvin, men jag var väldigt, väldigt mycket med han hela tiden. Så att förhoppningsvis känner han sig väl inte så ensam ändå. Och sen har jag haft marsvin. Marsvin har jag haft hela livet sedan jag var 5 år. Jag har fortfarande marsvin. Nu på senare tid när jag blev lite äldre. Kanske från när jag var 12 år så har jag väl varit mycket för att rädda djur som inte har ett hem och djur som ska tas bort, helt enkelt. Så de flesta djur som jag har är djur som är räddade på något sätt. Jag har räddat fiskar, jag har räddat marsvin, hamstrar, hästar och så vidare och så vidare och så vidare.
Jag känner mig väldigt inspirerad och motiverad och det känns jättekul att ni också verkar tycka att det är roligt att jag är tillbaka och jag har fått så mycket stöd och så fina kommentarer och jag vill bara säga att det värmer verkligen även om du är någon som inte har kommenterat utan bara här och lyssnar och tittar och det är jättekul. Jag uppskattar det verkligen. När jag hade varit borta så himla länge, jag tror jag var borta månader. Jag tänkte att när jag kommer tillbaka, det kommer ju inte vara någon kvar här. Men det var ju så, det var jätteroligt att jag får så pass mycket stöd och support. Det är jättekul tycker jag. Och ni får jättegärna ge förslag på video som jag ska göra. Till exempel nu när jag ger ett förslag på att jag ska sitta och prata här random svenska, så gör jag det. Och ni får jättegärna ge mig idéer och förslag på vad jag ska spela in för någonting. Så jag vet vad ni vill se. Och det var några som ville att jag skulle göra någon roleplay med någon frisör. Alltså videos när man håller på med hår, det är ju, jag älskar ju ljudet av hår liksom. Nu är mitt hår väldigt, väldigt smutsigt och fettigt och så äckligt. Men hår har jag alltid älskat, alltså, det var så jag kom in på att alltså hittade ASMR från första början. Det var att jag älskade att titta på Instagram. Då följde jag några sådana här som några frisörer som gjorde så videos när de fixade hår, de färgade och klippte och så sen visade upp så här nya och stod så här och kastade med håret och jag tyckte det var så, alltså jag såg sådana videos på repeat på Instagram. Men då tyckte jag att de var lite korta. Så då slutade det med att jag började kolla på YouTube efter liknande videos och då hittade jag Whispers Red, hennes video när hon bildar med hennes kusins jättelånga tjocka hår och det var en helt fantastisk video, jag minns det. Jag minns det än idag när jag tittade på den och det var, ja, den är jättebra tycker jag. Om jag kommer ihåg ska jag länka den här nere i beskrivningen, den första ASMR-videon som jag tittade på någonsin. Och sen började jag titta på Whispers Red väldigt mycket, hennes, speciellt hennes hårvideos. Och jag kommer ihåg att jag även gillade hon har videorna som stoppar sådana här hårrullar i håret på en tjej. Och det var, den är riktigt bra. Jag älskar sådana videos, alltså hår. Gärna videos med ljud av hår och när de pillar i hår samtidigt som de viskar lite sådär. Alltså det är ju, det är så trevligt tänkte jag säga innan mitt kort blev fullt. Det är andra gången mitt kort har blivit fullt för jag har spelat in mer videos idag och då blev det också fullt. Jag började babbla på om något annat men nu minns inte jag vad det var. Men jag pratade i alla fall om Whispers Red och hår och hår och hår. Nej men jag älskar att få hårmassage själv också och det är ju det bästa som finns nästan. Jag älskar när folk pillar i mitt hår. Så kanske jag ska göra en video och få någon att pilla i mitt hår. Då får jag ASMR på köpet samtidigt som jag spelar in en video åt er. Smart idé. Nej men jag älskar när folk pillar i mitt hår eller flätar eller jag vad som helst i mitt hår. Nu är mitt hår jättelång som ni vet. Det går, jag höll på att säga att det går ner över min rumpa men det gör det faktiskt. Jag hade behövt klippa mig men jag är så dålig på att liksom ta tag i saker och bara
Jag hade gillat att om någon hade gjort en sån video, att liksom lyssna på när de klipper sitt eget hår och pysslar. Jag tänkte jag var tvungen att sitta och göra någonting medan jag satt och pratade. Jag inte bara sitter och babblar och bara. Alltså, jag har så dålig hållning just nu när jag sitter. Jag såg det när jag kollade. Med våg och lite vad man är sugen på att lyssna på, känner jag. Ibland vill man lyssna på
Ses vi.